Vad sa du för något? De är inte glansiga. Jag måste ge dig galen. Jag har inte hört den här stora stålen om du är stund. Ack och läder. Nej men fan. Jag visste fan inte vad jag var. Nästa. Nästa far. Alltså, vad sa du? Men, alltså, vad sa du för något? Hallå? Oj, vänta. Mannen! I don't think so, but fucking hell. Alla druckit alkohol någon gång. Du kan säkert smutta honom från dig. Du kan ta en lika rätt. Fan, du går till Finnsland. Yeah, we get some more. Vi vet att du ser en ställ. Det var inte bara att det är riktigt. Kändningen var 5 minuter. Ha det bra, hälsa dig. Vad kör du? Vadå, vart ska du? Ska jag till Hässelbrun? Är jag fel tåg eller? Det är rätt tåg, men jag vet inte. Vänta. Okay, it's totally worth it. Is he gone? No, it's not about you. It's about the other guy. You know from Sweden? Say? You know from Sweden? No. You feel me, just do it. He can't do it. Okay. He can't do it. Okay.